God morgon, god morgon. Hoppas allting är bra med dig. Jag mår bra. Lite frösen bara. Nu ringer det. Jag har lämnat dottern på skolan. Så jag tänkte hem, reagera på någonting. Och jag är väldigt tacksam för alla er som nu tittar på min senaste video. Jag blir väldigt förvånad. Ska du bajsa nu? Jag pratar med dig, alltså du som tittar. Nej, men jag var ute med min hund. Jag vill inte visa hans bajskorv, men han sitter där och spänner sig liksom. Men ja. Det jag ville säga innan var att jag är tacksam för alla er som tittar och att ni gillar det andra som jag gör och inte bara dokumentärer. För det, jag tycker det är roligt att göra annat med. Ja, jag glömde säga det att jag höll på med en video innan jag la ut den, att jag gått in i väggen och den. Så jag har ju spelat in en dokumentär, men jag redigerar den lite smått. Men jag ska visa den en liten bit ifrån den, sen kan du gissa där fram vem du tror det handlar om. Det är ett ganska hett ämne, det är inte krippa. Det är det inte, men det är något annat. Eller en annan person. Är det mer sånt som springer under beatboxar och sånt ibland? Inte de samma sak, de tyckte inte det var rätt val han hade gjort. Och därför skickade de ut honom och sa till honom att nej, vi behöver inte din hjälp. Och just detta triggade honom väldigt mycket och kände då att jaha, så ni vill inte ha min hjälp? Men då tar jag min kunskap och använder det till något helt annat. Jag tänker inte hjälpa några andra personer mera. Utan nu ska min hackning vara till min fördel. Så är vi 2019. Ja, ljudet fungerar. Så då kör vi igång. Nu tänkte jag reagera på saker då som finns på TikTok. Så kollar jag neråt så är det för att kolla i min telefon och inte mellan benen. Så du vet, så nu tror jag... Yo bros, I'm chilling outside right now. Bro, this sunset about to play. Alltså det är en väldigt fin himmel. Jag såg ju denna i morse. Ja, det är ju morse nu när jag filmar denna. Men alltså när man ser sån himmel själv och man ska filma det. Alltså det blir ju typ en prick eller röd fläck bara. Jag har inte sån jättebra kamera på mobilen. Alltså den är helt okej, men man får aldrig den kvaliteten. Så jag vet inte om man behöver liksom en iPhone för att få sån bra kvalitet kanske. Ja. Hur kommer jag in på det ens? Ja, just det, kvaliteten. Nej, jag är trött fortfarande. Klockan är bara, vad är det, 20:08. Cheesecake till frukost. Det kan man få med de här overnight oatsen. Man ser ofta sån här, någon som gör lagar mat, de gör sån här frukost. Och man tänker, oh det ser gott ut, det ska jag testa. Så jag sparar massa såna recept. Men sen hur många gånger jag har gjort det efter jag sparat receptet. En gång kanske jag har gjort det. Jag vet inte varför man gör det. Eller så är jag ensam i världen. Så jag får en sån Guinness rekordbok. Mannen som då gillade massa videoklipp och maträtter. Men han utförde aldrig det. Precis som det skulle vara något att skryta över. Men ja, det ser ju väldigt gott ut i alla fall. So you ready? Yeah, so, so touch your toes. Now spell run. Three times. Are you in? Are you in? Are you... Hold up man, what the... Det tog ett litet tag innan han förstod det. Jag tänkte först inte, ja... Alltså man, när man säger det på svenska blir det ju... Alltså med svengelska blir det ju R-U-N. N. Alltså det blir ju inte samma. Eller blir det R-U-N? Jag vet, jag hör inte det. För nu när jag det så hörlurar på mig så hör jag inte själv vad jag säger. För det blir så... De är ljudisolerade så man ska inte höra på utsidan. Alltså om jag har musik så hör jag ingenting på utsidan. Jag hör inte om någon säger någonting. Jag hör inte om... knappt om det kommer en bil så det kan vara farligt på det viset med. Men så ibland så kanske jag ska gå till affären, hämta dottern, gå till bussen eller vad som helst. Och till slut så kommer det fram någon som då vill ta bild eller vad som helst. Och så säger de det att ja men jag ropade på dig men du hörde inte. Så det har varit flera gånger som folk har jagat mig för att de vill ta bild eller snacka. Och så har jag inte hört dem. Och då kan man känna sig ganska otrevlig. Precis som att ja men jag ignorerar dig, jag hör inte dig. Men sanningen är att jag har inte hört dem. How are you enjoying your meal? Lois, it's delicious. Oh, for crying out loud. Peter, why are you turning up the heat again? Lois, this woman is obviously freezing. Alltså deras humor, jag älskar Family Guys humor. Det är min typ av humor. Jag gillar humor som är... Mörk humor tycker jag är roligast. Och det var ju sånt jag gjorde mycket i början på TikTok. Men sen blev ju det nedtaget för det blir...
man bröt community, vad heter det, community guidelines. Och då åkte videon väck, sen fick jag en varning att ja, om du gör så här flera gånger så kan ditt konto raderas permanent. Och då fick jag börja med typ pappaskämt för att få behålla kanalen, så jag tycker inte det är så roligt längre att ladda upp där. Utan min humor är ju så att jag gillar sån sorts humor. Och då är det ju klart att ja, någon tar illa vid sig. Så är det ju alltid. Men det är inte meningen att någon ska bli sårad, okej? Okay? Jo, det är det. Anledningen jag gör detta är för att såra alla. Ofta det hade varit ens mål. Men hur ska jag såra alla på internet? Jo, det är mitt mål. Is that your little one there? Oh, no, it's just the way I'm sitting. Nothing like a day at the park surrounded by overcompensating divorced dads. Wow, look how high you're going. What an amazing day this is. Is mommy spending $2,500 a month on you? Because that's what I'm sending mommy. Alltså, $2,500, det är ju typ 25 000. Skickar man så pass mycket pengar då i USA? När du trodde att du skulle bara göra din tvätt, men det slutade upp i en bossfight. Ja, det är det värsta jag vet. Det brukar hända mig ganska ofta. Det är så jobbigt. Någonting jag aldrig pratat om på YouTube riktigt. Men ibland, ibland så när man går ner till tvätten, du vet. Man startar maskinerna. Jag startar denna musiken. En boss kommer in. 2 meter lång, 3 meter bred. Knivar, svärd, allt möjligt på sig. Och, det är så jobbigt. Jobbigt. Ja, just det, ja, just det. Ja. Har ni sett Hata Göteborg? Men du vet han, Basse, han har pissat på mattan för lilla Basse. De har hittat han i en, eller hittat han. Det är inte så att de har jagat han direkt. Nu ska vi hitta han som är med i Hata Göteborg. Det är vårat mål. Jag tror det var någons farbror eller någonting sånt. Men jag hittade han på TikTok i alla fall. Det var roligt att se han igen. Alltså, jag jobbar nu. Jag jobbar nu. Vad heter du? Du heter Oskar. Oskar. Du börjar med Oskar. Är du med på den då? Japp. Hon kvar här. Hon är kvar. Är du satt in när den är igång? Ja. Är du igång? Detta gör jag på min fritid. Tror ni jag tycker det är så och träna ett gäng gamla. Ja, ni får gärna gå in och titta på hela videon. Den är ganska lång. Men jag tycker det är roligt att se han. Och att han då fortfarande kommer ihåg replikerna då. För det är så pass många år sedan. Och den mest klassiska... vad heter det? Jo, klassiska den klassiska repliken, det är ju den... vad fan var den nu? Vi är i den sämsta divisionen. Vi är nej, så går det inte till. Hur är det? Fattar du hur dålig du är, Rogge? Så var det, ja. Det är slutet. Men jag kommer inte ihåg vad sa han i början. Detta blev väl en ganska lagom video kan jag väl tycka. Så du får gärna ge en tumme upp, tumme ner, tumme vänster, tumme höger. Ja, tummen upp du vet. Så om du gillar fler sådana här videos så kan jag skapa några fler videos. Det behöver inte just vara kolla på TikTok eller någonting sånt. Utan, ja, det blir lite blandat vad man då känner för. Men glöm inte bort att du är värdefull. Du är duktig, du är smart. Du kan klara precis vad du vill. Och jag vet att jag säger det ofta. Jag upprepar samma sak. Men att man hör det en gång, det tänker man bara att ja, det kanske är så. Men om man får höra det varenda dag, eller inte varenda dag, så ofta släpper jag inte video. Men om man hör det, ganska ofta så börjar man själv också tro på det slut. För så är det ju. I och med du har ju tänkt hela ditt liv, nu säger jag inte att det är så på varenda person, men du kanske tänker mycket negativt om dig själv. Och till slut, ja, det är det enda du tror på. Du tror att det är sanningen. För hjärnan vet inte skillnad på fantasi eller vad som är verklighet. För om du tänker exempel att... jag vill säga att, tänk om någon gör inbrott här, tänk om någon kommer in här eller någonting sånt. Och du tänker på det varenda dag. Till slut så kommer det bli en rädsla som sitter där och du börjar bli paranoid. För att du hör något ljud i trappen eller någonting sånt, eller du ser någon ute som kanske ser skum ut. Då börjar du oroa dig för det, för du tror att det är en sanning. Och det är sånt som händer när man tänker i negativa banor. Jag kan ju prata mer om sånt i annan video, annars blir denna väldigt lång. Jag tycker det är väldigt intressant att läsa psykologiböcker och jag tycker det är ett intressant ämne. Men du får ha det så gött. Sköt om dig. Tja.